Sådär, då har jag ritat grafen till funktionen och så sen nu så ska jag fylla i den här värdetabellen med hjälp av grafen. Så Då får vi helt enkelt ta och titta på vilka y-värden jag till de här olika x-värdena. Jag tror det är den snabbaste metoden. Trycker G-solve här och så sen får vi trycka ett steg framåt. Och så ska vi beräkna y-värden. Så Då trycker jag på f1 här och skriver jag minus 4. Och då får jag att y-värdet är 7. Så. Gör om samma sak. Så. Och skriver minus 2. Och då får jag en 1 här. Och så sen gör jag om samma sak igen. Y-kal. Och så skriver jag en 2. Och då får jag att y-värdet är 1. Och så en sista gång. Så där. och så sen så beräknar jag y-värden när x är 4 och då får jag 7. Sådär. Okay. Då saknas det ett x-värde här så gör jag g g12 Så går jag ett steg framåt men nu så ska jag beräkna x-värden så då trycker jag på f2 här. Och så sen vill jag beräkna x-värdet när y-värdet är minus 1. Sådär, och då får du att x-värdet är 0. Sådär, då är det klart.